Nå, hallå där! Idag tänkte jag göra min fjolligaste video någonsin. Som ni vet så är jag en gammal gubbe. Och det är inte lätt att bara se så här ung och fräsch ut utan att ha lite hjälp från någonstans ifrån. Så jag tänkte visa mina favoritprodukter. Om vi börjar uppifrån och ner. Så börjar vi med håret. Först så har man ett bra shampoo från min frisör M-Room. Den är väldigt bra. Den kan vi rekommendera. Och även deras balsam. Mycket bra. Och sedan så tar man en sån här. Det får håret att lite tjockare och lättare att arbeta med. Det står på baksidan. Användning. Spraya i vårt nytvättat hår. Forma till din frisyr. Mycket trevligt. Rofflu. Då har vi Oroflodo. I have no fucking idea. No, jag fick den här av en vän som fick den i en goodiebag. Då han har ingen hår på huvudet. Och tänkte, vem ska jag ge den till? Jag ger den till Kim. Och vet ni, jag fick den här för kanske 4 år sedan. Den är väldigt, väldigt dryg. Man bara tar lite så. Och det känns sådär som att man får en hjälm. Men en behaglig hjälm. Så. Någon typ av olja, made in Spain. Det är så små bokstäver på alla förpackningar nu eftersom som man ser inte vad det står. Då kommer vi till skägget. Då, eftersom man blir väldigt torr här under, om man har lite skäggstubb, i alla fall gör då. För lotionen kommer inte in där. Då köper man en beard oil. En skäggolja helt enkelt. Då tar man bara en liten pipett. Man tar och klämmer här. En liten halvdroppe bara sen. Så kliar det inte och det blir så här mjukt och härligt. Så det tycker vi om. Sen har vi då en sån här. Eye Rescue heter den. Också från M-Room. Den har man under här då. Och den gör att man ser lite piggare ut. Och den tar ner puffigheten i alla fall då. Man behöver bara lite här. Ser man lite bättre ut. Och också är bra att ha i ögonen förresten. Man måste ju ha en sån här så att man får lite vitare ögonvitor. Så man inte är så här rödsprängd och hemsk. För det är väldigt otrevligt. Sen har vi då också från M-Room. Facial Toner Spray. Och den har jag lärt mig att man duschar. Och sen så har man på lite så här. Sen duschar man bort det. Och sen när man är klar. Och har smort in sig ordentligt med någon bra kräm som vi kommer till snart. Då tar man detta ytterligare och sen låter man det vara kvar. Och när vi ändå är inne på huden då, detta är min absoluta favorit. Den går inte att finna överallt här i Finland tyvärr, så det är lite synd. Så när jag hittar den så köper jag den. Och sen tipset är då, när man har en sån här pumpgrej, när den börjar ta slut så klipper man den här. Av. Och då är det liksom så mycket kvar. Så. Tänk på det. Slösa inte onödan. Sen är det viktigt att alltid ha Hellosan-salva hemma. Det är ju toppen bra. Shiseido Men Deep Cleansing Scrub. Den är dyr men är så jäkla bra. Jag har testat så många skrubbar som har sån här billig tjafs som inte gör någonting. Men den här. Man är som en babyshirt. En hårig babyshirt. Sen är det viktigt för varje man att ha en näshårstrimmare. Det finns inget otrevligare förutom krig, våldtäkter, islamism, terror, mördare och så vidare. Djurplågare. En näshår som sticker ut här. Nej, ta bort den. Använd i örat också. Sen vill man också gärna dofta lite gott. Jag har haft den här Allure om i 12 år nu. Samma parfym. Jag tror jag kan få ut ett litet sprut till härifrån. Men jag har ju en här som väntar också. Och sen har jag en annan som inte ens är upppackad. Och den är jättehärlig. Ett tips om ni vill dofta gott. Den här är en sak till som är väldigt viktig. Vänta lite. En concealer. Under ögonen som man ser fräsch ut och pigg ut. Den här är från MAC. Och jag
Jag bodde i Stockholm fortfarande. Jag gick på Åhléns på min lunchrast och jag sa att jag vill ha en concealer i min ton. Nu ser det inte ut så. Och då blandade de ihop den här, så jag har haft den länge. Så det kanske är lite äcklig nu, men inte gör någonting. Nå, det var väldigt viktigt. Sen är det viktigt också, tycker jag då, att man kan ha lite... Man kan färga sina bryn lite, för att om man är som jag... Det här är min naturliga hårfärg. Den är då... Ja, den är väl någon slags ljusbrun, lite guldig. Men så är jag bara mörk här, och här är jag helt vit. Mörk, vit. Så man fyller i lite så man ser lite bättre ut. Sen kan man plocka sina bryn också lite. Nu är det lite buskigt här. Så, känns nu inte för att ni vill se så bra ut som ni bara kan. Om ni har en partner så vill ni inte att han eller hon ska tröttna på er. Om ni inte har en partner så vill ni gärna fånga in någon. Och då är det viktigt att man ser bra ut. För vem vill bli ihop med en riktig ruggugla? Inte jag. Det var allt för nu. Oh, I love you! Oh, I love you!